Hallå där, välkommen till kanalen. Det här avsnittet är betalt samarbete med Revolution Race. Revolution Race som kittar oss med kläder så att vi kan vara ute i skogen och vandra. Och i det här samarbetet så har jag möjlighet att ge er en rabattkod. Den är på 25% den här gången. Så nu har ni chansen att köpa julklappar. Och den gäller bara en vecka så att det gäller att passa på. Men idag tänkte jag att vi hälsar på Mattias Karlsson. Han har ju byggt en mini-multimaskin kan man säga. Och han är inte klar riktigt än. Och det här avsnittet det finns ju i längre version på YouTube sen tidigare. Jag kan lägga den i beskrivningen så att ni hittar den. Men vi stör inte så mycket om det. Jag tar lite mer om Revolution Race här senare. Nu kör vi avsnittet. Tack för att ni tittar och prenumerera gärna. Gilla, tummen upp. Sen finns det en ny grej som heter Hype. Det kan vi prova. Jag vet faktiskt inte riktigt vad det är. Men nu kör vi. Hallå där Mattias. Halloj! Tänkte jag skulle kolla på den lilla blå. Absolut. Ja. Och den här har jag byggt alldeles själv. Ja, maskindelen. Ja. Den är ju helt egenbyggd. Ja. Och sen är det ju en ATV-vagn. En Avesta MS48 i grund och botten. Ja, just det. Men den är rätt så kraftigt ombyggd den med då. Ja. Vagnen i sig den är uppkortad. Jag kan köra den i 2 olika lägen då. Så nu när jag kör som skördare så tar jag bort 70 cm utav vagnen. Så jag blir mycket tajtare då. Får bättre stabilitet i vagnen. Och när den är i det utförandet så spårar också maskindelen och ett vagnsdel 100% då. Så han tar ingen plats. Så går och kör riktigt tajt då. Men vad är det för del du tar bort då? När det... Den ligger på den här sidan. Ja. Det är den här rackaren. Ja, just det. Den delen. Så där sitter ett bultförband. Ja. Här släpper jag bultar runt. Och sen så tar jag tur slangar och grejer då. Och sen bultar dit den här. Och förlänger ramen. Precis. Och då kan jag ju köra som skotare. Ja. Ja, och med tippflak och sånt där. Risrede. Och det är smidigt att sätta dit. Ja, det här byggde jag om till förra säsongen gjorde jag den här grejen. Ja. Och när jag kör och gallrar så är det mycket 3 meters massaved. Ja. Framförallt på den här lilla maskinen. Och då behöver jag faktiskt inte bulta i den här utan boggin är flyttbar. Aha, okay. Den är hydrauliskt flyttbar. Det kan vi kika på sen. Ja. Så jag kan flytta bak den. Och då kan jag skota 3 meters massaved utan att behöva bulta i den då. Aha, okay, ja. Men ska jag köra kanske 4 meters och 5,5 meters längder, då måste jag ju ha i den här. Ja, okay. För att få vikt i midjan liksom, annars blir det ju negativ vikt i midjan. Ja. Så det var väl nytt till den här säsongen då, just den biten. Det var jättestor skillnad att köra med. Ja, och sen är det själva hytten och motordelen. Ja, den är byggd från grunden helt och hållet. Ja. Jag hade ju samma Robson-drift på framdelen först. Ja. Men det funkade, men det vart mycket punkteringar. Okay. För rullarna tryckte in sten i däcken eftersom jag aldrig drog itu dem. Nej. Så det slungas rent utan de låg alltid i där då. Och då var det problem med. Ja, så då byggde jag boggelådor. Så nu är det boggelådor med kedjor i då. Ja. Som ligger i olja och snurrar runt där. Liten och behändig. Ja, den är ju bara 100, med banden så är den 143 cm bred. Ja. Så ser det ut. Ja. Det är en instrumentpanel, huvudströmbytare, lite säkringar på vardera sida. Ja. Bränslemätare, oljetrycksmätare, varvräknare, timräknare, vattentemperatur och motoroljetemperatur. Ja. Och sen har jag laddning och oljetryck bara där om det skulle försvinna helt så lyser lampa. Ja, och sen har jag en vippa till en pump som sitter nere som pumpar runt motoroljan ut i den här kylan då om det skulle behövas. Det gjorde det ju på den gamla motorn då. Ja. Men nu som sagt så har jag inte behövt använda den. Styrspakar.
Och sen uppe på är det mikrobrytare till, jag vet det, bromsarna. Ja. Anlägger och släpper. Ja. Sitter skivbromsar runt om så det bromsar på alla 8. Ja. Så nyper man fast. Ja, då står han till. Här bak, ja, det är ett vanligt paket. Det är någon extra funktion som jag slår på då. Så det är vanliga, det är styrningen utav kran då. Ja, exakt. Ja. Och sen de här knappsatserna är ju till aggregatet och skördaggregatet. Ja. Förutom den nedersta där. Ja. Det är till pendellåsningen i midjan. Midjelås. Okay. Ja, precis. Jag såg du hade några. Ja, så där har jag 3 olika lägen. Så när han står nu i mitten, då är det automatiskt lås. Så fort jag släpper körpedalen så låser han midjan. Då får jag med mig vikten i maskindelen. Okay. Så blir han stabilare. Sen har jag ett läge 1. Då kan jag köra och spänna på. Om det lutar så kan jag hjälpa till med maskinvikten då och spänna på i midjan för att just det, om det är riktigt jävligt terräng då. Och sen läge 2 då har jag ingen midjelås alls. Nej. Då är han helt opåverkad i midjan. Där sitter lilla datorn ska man inte säga. Det är en styrning som styr massa tidrelär till aggregatet då. Ja, just det. Så det är ju en simpel styrning om man säger med bara vanliga tidrelär. Men det funkar faktiskt jättebra. Men man har ju ingen diametermätning eller så då, utan det är längdmätningen man har. Och sen har man olika förval på längden man kan ställa in då. Så han jobbar ju själv tills det man har ställt in då. Ställt in på 3 meter så trycker jag bara på automatmatningen. Så matar han fram till 3 meter och stannar han, och då får jag trycka på sågen. Och sen så trycker jag till igen. Så går han vidare. Hoppar den igång. Här har jag en liten annan panel med lite brytare. Där har jag transportväxel. Och det har jag inte nu i dagsläget när jag har banden på, för då måste jag dra itu drivningen ifrån hjulen. Så när jag har banden på så har jag ingen transportväxel i nuläget. Men annars så då när jag slår på transportväxeln, då går bägge pumparna i serie på maskindelen. Annars när jag har i vanlig hög och väldigt låg växel och jag kör med 8-hjulsdrift, då går en pump som driver maskindelen. En pump driver vagnsdelen. Och på högväxel då går det ju i serie på maskindelen till motorerna. Och likadant i serie på vagnsdelen då. Och sen när jag slår på lågväxel, då går det parallellt, så då går det halva hastigheten men dubbelt så starkt då. Så jag har 3 växlar kan man säga. Sen har jag ett läge där jag har fyrhjulsdrift. Då har jag bara drift på maskindelen, men då har jag också fullt flöde på kranen. Så då kan jag köra samtidigt som jag plockar utan att man påverkar varandra då. Ja, precis. Sen har jag till kylfläktar. Har jag en knapp där. Och sen är det belysning framåt, sida, bakåt och vagn. Där har jag boggiflytten som vi pratade om tidigare, så man kan flytta boggin. Och då håller jag fram den spaken och sen skjuter jag boggin med just det. Vad heter det, hydrauliskt då. Framåt och bakåt. Där är en liten turbotrycksmätare. Ser så inte skenar iväg. Här är Andreas skap, den känner du till. Lite egen la han till där. Custom. Lilla blå. Uppe i taket sitter värmepaketet. Så det har jag steglös värme och så har jag 3 fläktar. Sen har jag även, när man är och kört andra, det är ett litet plåster och lite emballage sånt där. Men här har jag så jag kan sitta och äta lite. Exakt. När jag är ute och kör så man får ett litet bord där.
Ja, det är bra. Det går åt för den här matlådan som man har haft värm som är typ 80 grader. Den är inte rolig att ha i knät. Nej. Så det är skönt att ha ett litet bord. Sen är det, ja, här har jag ju, det är ju en styrspak också när jag sitter bakåt. Ja, den har ju samma funktion som andra och jag har även bromsarna där då ju. Ja. Där har jag 2 manometrar som jag ser trycket på pump 1 och trycket på pump 2 hela tiden. Så där kan man också ställa in och justera tryck. Om man vill så ser man vad det är. Backkamera. Ja. Väldigt tacksamt, slippa vända och vrida sig om. Sen ventilpaketet är faktiskt justerbart. Just för jag har ju lite dålig rygg och jag vill sitta bra när jag kör. Liksom. Jag kan inte sitta som hur som helst. Nej. Så det är det här justerbart. Så kan jag dra upp det. Det är en 8-10 centimeter. Och sen ska jag skjuta fram stolen lite. Då sitter jag med armstöd och rak ryggen och kan köra utan konstigheter. Och så kan man sitta i 8 timmar utan att... Nej. Det här klippet är i betalt samarbete med Revolution Race. Jag har fått förmånen att testa deras Cyclone-jacka. Och det här är en jacka som står emot väldigt ihållande regn och mycket vind. Tack vare de här andningsfickorna här så är det bra luftförmåga. Sen har vi ett inbyggt räckosystem här, så skulle man fastna i en lavin så är man sökbar. 2 sidofickor. Och även 2 fickor på insidan här. Och överlag en väldigt skön, väldigt smidigt att röra sig i. Bra för alla väder och aktiviteter ska jag säga. Och eftersom att det här är ett betalt samarbete med Revolution Race så har ju vi en rabattkod till er och den är GT25. Jag måste se hur det där blev. Ja, och sen aggregater då? Ja, vridhuset, det är som sagt inte original, det är ett farmahus. Ja. Kranpelaren är inte heller original. Den är också egenbyggd, förstärkt. Kranen, jag körde ju länge och väl med original. Kranen då. Men sen blev det lite utmattningssymptom, lite sprickor och sådär. Ja. Så jag har lite förstärkningar, där är en förstärkning. Sen inunder hela vägen ut ligger det en profil där. Ja. En 90-profil, 50-50. Inunder som svetsat på ut hela vägen. Och även där ute på bommens ände. Ja. Så ligger det uppe på där med. Ja, just det. För jag hade lite sprickbildningar och det runt bussningarna här. Så på det sättet fick jag bort det då. Så nu lyfter han ju 250 kilo på 4,8 meter. Och normalt sett så tror jag den ligger på 300 kilo på 3 meter eller något sånt där. Ja. Så det är en väsentlig skillnad. Och utskjutet är förstärkt också. Inuti, ja, själva utskjutsbalken då är förstärkt inuti med stående järn då. Och sen är det påbyggt lite skydd för slangar. Både under och över och som skyddar fram för just när man är och boxar med aggregatet in bland tjocka grenar och stammar och grejer så är det lätt att man bryter av de här små kvartumskopplingarna då. Ja, exakt. Ja. För att få det lite skyddat. Så det funkar också rätt så bra nu. Det är sånt det kommer man på eftersom. Ja, precis. Att, men så, där måste jag ha någonting. För nu går det gått 2 slangar på samma dag här liksom. Och sådär. Så då får man ju försöka hitta på något skydd. Så det funkar. Aggregatet. Det är ju ett Tapio 160. Rätt så standard. Det fäller ju 25, kvistar 20. Du kan fälla 30 också. Men kranen blir ju minsta laget. Det är ju kranen som begränsar i det här fallet. Den är ju egentligen lite för liten för det aggregatet om man ska köra det fullt ut. Men maskinen är byggd för att gå i en första gallring. Och då pratar vi kanske medeldia på 0,10, 0,15 max. Det är liksom, till det funkar det jättebra. Inga konstigheter.
det som är gjort på aggregatet över original. Delvis är det en starkare kolv i. Ja. Så han blir starkare i kvistningen än vad han är i standardutförande. Sen så, för att få lite mer fart i det. Ja. Så på den här sidan byggde jag på också till det här året den ventilen. Och det är en regenererande ventil. Okej. Det betyder att i varje steg han arbetar och kvistar. Så den oljan som man trycker tillbaks på returen när han går ut i det här, ja precis. Då går den oljan återcirkulerar in på plussidan på kolven. Okay. Så då får du får ju dubbelt så mycket flöde in minus arean på kolvstången då. Så då får du mer fart igen. Och den är så bra att intelligent är den ju kanske inte, men den sköt sig helt själv. Skulle det bli för tungt så går han tillbaks och släpper ut oljan på returen. Så han går ner i hastighet och blir starkare igen då. Ja. Men så länge det går lätt så matar han på. Och det där sker helt steglöst. Man får sitta och verkligen titta liksom och för att se skillnaden då om man ser när han växlar då. Okay. Så den gör väldigt mycket. Men blir den lite snabbare också då eller? Ja precis. Han stegar mycket snabbare utåt då när det går lätt. Och sen när det blir riktigt motstånd då går han ju ner och så går han normalt igen då utåt. En vikt. Det går åt för att få lite stabilitet. Jag har även haft vätska i hjulen då. Men just nu är det ingen vätska i hjulen för jag har lite punkteringsproblematik. Så till vintern nu så blir det bygga två båglådor till och ha på vagnen med då. Så jag bara klura ut hydrauliken då. Hur jag får transportväxel och 2 pumpar gå i serie på alla 4 motorerna. Och hur jag ska få plats med det. Men det ska jag nog lösa på något sätt. På något vis så ska det gå. Ja. Jag tänkte, den här maskinen den kan du göra rätt så mycket med. Ja, det är som jag brukar säga, det är min allra bästa vän här ute på gården. Delvis så är det här utföraren då är han ju en gallringsmaskin. Då gallrar jag med han. Sen kan jag hänga av aggregatet naturligtvis. Och sätta på en vanlig grip. Står där borta. Då, och sen på med stakarna då. Och skruva på sista biten på vagnen. Då är det ju en skotare. Jag kan byta ut stickan. Där jag har byggt en helt ny sticka som ligger här. Det är en så kallad grävsticka. Det har ju funnits förr till hydraulvagnar och sånt här. Med ett tiltfäste som jag byggde. Så då kan jag använda den som grävmaskin. Och gräva. Jag har ju även tippflak till den. Så då kan jag transportera mina egna massor. Jag kan lasta på mig själv. Även gripskopor. De hade jag ju från första början då. Och de är ju i vissa lägen ovärderliga. Exakt. Där inte en vanlig skopa, alltså som du drar åt med massor funkar, det kanske en gripskopa funkar väldigt bra. Men jag saknade det att man kunde planera och dra med sig. Jag har kört grävmaskin i 11 år så jag saknade det att kunna ta med mig massor och planera och dra till och gräva kabeldiken på ett normalt sätt och sådär. Så då kom den här rackaren till. Bara sådär? Ja, bara sådär. Jag provade lite först. Jag tänkte hur orkar det med? Hur funkar det? Hur blir det för klent eller sådär? Men alltså det funkar över förväntan. Alltså kapacitet motsvarar väl kanske ungefär en 1,5 tons liten minigrävare då. Så det är jättebra in i trädgårdar. Du kan gräva och ta med dig material ut utan att lägga och förstöra någonstans. Och sen så åker ut och tippa. Sen om du ska lägga plattor då tar du med dig stenmjöl in. Och bara lägger i. Och så, alltså det, smidigt. Ja, det är jättesmidigt faktiskt. Sen blir det ju aldrig som en grävmaskin där du kan ha runtomsvängande och kan liksom så. Nej. Här får du tänka på hur du ställer dig lite mer traktorgrävar-variant då. Men alltså lär man sig så funkar det jättebra.
Har du planer på mer? Ja, det finns ju planer, vet jag inte om jag har så mycket, men det finns ju idéer. Ja. Alldeles för mycket idéer och för lite tid. Men det finns ju alltså ett trepunktsfäste är ju intressant både antingen bak eller fram då. Så man kan köra en plog eller byta till en skopa eller att ha en markberedare bakom till exempel. Ja. Eller vad som. Det är lite intressant, men det som ligger allra närmst det är en buskröjare. Jaha. Men då är vi tillbaks lite på det första. Jag vill ju ha en kedjeröjare. Ja. Och då krävs det väldigt mycket olja för att få upp hastigheten på kättingarna. Ja, just det. Så då räcker inte mitt flöde till maskinen om jag ska köra drivning och kranen samtidigt. Så då blir det ett separat hydraulaggregat jag sätter på vagnen, lyfter på då. Ja. Och sen ha en buskröjare. Nu på den stickan blir det då. Ja. För då har jag ju redan så jag kan ställa på det hållet och jag kan ställa på det hållet med tiltningen och sen bryten på det hållet. Ja, exakt. Så allting är färdigt där, så det är egentligen bara att sätta på ett sånt fäste. Svetsa på ute på aggregatet då. Ja. Så kan man köra buskröjning, men jag försöker hitta en motor lämplig till det. Ja. Men de växer inte på trän längre, de gamla golfdieslarna med mekaniska pumpar. Nej. De är eftertraktade. Men det kanske är någon som tittar på det här. Nej, men då får de gärna höra av sig. Ja. För det behöver vara 75 häst Ja. eller 50 kilowatt. Ja. För det ska orka med ungefär, har jag räknat på. Ja, sen kom jag över ett sätt som där var med en planerskopa och lite, men jag tänkte jag skulle byggt med en tandskopa och en kärlkrok då. Men så hittade jag det här för en billig peng, så då vart det så istället. Då behöver man ju inte skruva. Nej, och det var så pass bra pris så att jag hade inte byggt det för det själv. Nej. Ens. Men balken, planerskopa och kabelskopan är byggd själv. Har gjort en jäkla fin maskin, ett bygge. Ja. Som många drömmer om att göra. Ja, det är väl inte kanske vad alla gör hemma. Nej. Men man har tanken. det finns nog så många. Absolut, Ja. Det tror jag nog. Ja, då, nej, men vi säger på även fast det är långt så säger vi på återseende. Ja, man vet aldrig. Nej, Man vet aldrig. Det här var roligt att se. Sen kanske det blir något annat bygge så småningom. Det vet man aldrig. Tusen tack, så hörs vi. Tack själv. Tryck på prenumerera.